När jag tänker på vad vi har åstadkommit så blir jag så otroligt stolt. Men jag tänker också på vad det har kostat. Eftersom det är en evig kamp. För att vi har valt att sitta på de svaga och utsatta sidan. De som behöver vår hjälp allra mest. Jag håller på och jobbar på en riktigt stor grej med en massa utsatta tjejer. Så du tror att det kan ha något med vårt mål att göra? Ja. Vi tror inte att det handlar om någon enstaka våldtäkt utan att det rör sig om koppleri här, va? Den här sexringen skulle kunna innehålla prominenta personer. Ja. Om vi kan bevisa en tredje part så räddar vi både Isabel och Seas anseende. När du har fått reda på någonting om en människa och så önskar du att du inte hade fått veta. Det förgångna är det förgångna. Dött och begravet. Vi får hoppas det. De lämnar den på altanen och Ada vänsar mamma. Det är någon som verkligen inte vill att vi ska rota i det här. Vilka är de? De kommer döda mig. Det finns inte en enda högprofilerad kvinna som inte får ta ut hat och hot varenda dag. Det är bara ord. Ord är aldrig bara ord. Det här är för stort. Polisen får ta hand om det. Har ni glömt varför vi gör det vi gör? Nor, kommer Nedra att fortsätta företräda sin klient efter allt som hänt? Den där jävla Huddin vet var vi bor. Vet vilka vi är. Vi måste få stopp på honom. Är du rädd för mig? Du kan inte stå där och vara rädd för mig. Du visste vad du gav dig in på.